Hej, vill ni ha en skrift om evangeliet? Kanske Jesus älskar er och er. Ni vill inte komma till himlen? Då kommer ni hamna i helvetet. Nej, inte om jag följer Jesus. Då kommer jag till himlen. Nej, för utan Jesus så hamnar du i helvetet. Du kommer brinna i helvetet utan Jesus. Så är det.